Teknikföretagen presenterar idag en ny konjunkturprognos. Det är en dyster bild och rubriken är lägre produktion och allt färre anställda. Det här är då en fortsättning på den bild som vi hade redan i förra prognosen i maj 2012 då vi såg att det här blir en utdragen lågkonjunktur. Vi räknade då med ett produktionsfall på 2% i år och lika mycket när det gäller antalet anställda. Vi har nu reviderat ner bedömningen för 2012 till -3%. Det är en kraftigare nedgång, inte minst inom bilindustrin. Och det här betyder alltså en negativ produktivitet i år. Antalet anställda kvarstår vi dock vid den tidigare prognosen på -2%. Det kan möjligen förefalla lite udda när vi ser till den mycket stora varselvågen som vi har haft här nu under hösten. Men det har att göra med den eftersläpning i sysselsättningen som följer på produktionsnedgångar. Vi har också en situation där företagen i första hand har tagit bort inhyrning från bemanningsföretag. Man har inte förnyat kontrakt för visstidsanställda och det är först nu i höst som man kommer fram till varslen. Och det har varit väldigt många varsel nu under hösten. Att det har blivit så, det har att göra med att också företagen har den bild som vi nu presenterar, nämligen de ser framför sig en utdragen lågkonjunktur och det är det man nu anpassar sig inför. Vår prognos för 2013 är att produktionen kommer att fortsätta att falla i samma takt eller med ytterligare 3%. Nedgången fortsätter alltså och vi ser inte någon slut på den här lågkonjunkturen. Många andra har spekulerat i nästa återhämtning, men först måste man se var den här nedgången slutar. Nästa år blir det då en kraftigare nedgång som vi tror på antalet anställda. Vi räknar med att nedgången då blir 4%. Och tillsammans alltså en stor nedgång i anställda eller ungefär 6%, och det motsvarar då 18 000 personer. Vi har också räknat med att det är betydligt fler tjänstemän som kommer att påverkas av personalminskningar nästa år. Tidigare under initiala nedgången så har det framförallt handlat om att anpassa produktionspersonalen neråt. Men framöver så blir det mer tjänstemän som påverkar. Det är alltså en ganska dyster bild av konjunkturen. Vi ser att de stora fortsatta nedgångarna präglas av Europautvecklingen. Vi ser en klart negativ utveckling fortsättningsvis också på bilmarknaden i Europa. Vi räknar med att svenska transportmedelsföretag kommer att minska produktionen med 5% 2013. Det är då efter en nedgång på hela 11% i år. Vi ser också stora nedgångar i maskinindustrin och i metallvaruföretagen. Det är alltså de branscher som är beroende av investeringsutvecklingen som fortsätter ner. Vi har att räkna med en fortsatt lågkonjunktur. Vi vet inte hur lång den blir, men vi vet att det här kommer att bli en utdragen lågkonjunktur och vi har ännu inte sett botten.